算很算很好想算Orden voor de 100.000 miljoenen kronen van Wee! De lila verwogen, de kan hij zitten stil. Du vill alltid kunna flyga, puffa precis när du vet. Dina vingar som bär backar. Hör lätt som helst ta dig bort till ett fjärran land. Jag låter kameran rulla nu. En annan bra kamera. Jo, det är bara för jord. Jag kollar på jordens kameran. Jag så. Ja, men en annan bra sak är ju... Utan att se dig om från den platsen du flyr. Du öppnar molnen styr. Man blir röd. När man ser den fria du lea bara i och har. Själv står jag ensam här. Men du är fri som en vän. Ja, du gör vad du vill. Långt upp i det blå. Du vänner en blå. Långt upp i det blå. Där seglar du som en ön. Allting finns nedanför. Där finns en mycket Vi känner igen Willy, det han som alltid brukar göra. Vad händer det?